Watchout Eventet tycker jag väldigt mycket om. Det har alltid varit, jag har varit tror jag på alla Watchout Event sen det startade helt enkelt. Så att det är, nu kommer det ju varannat år tror jag. Förut har det ju faktiskt varit varje år, men jättetrevligt event. Det varumärke jag tycker är bäst och roligast, det är IWC. Det är bara för att de gör om varumärket hela tiden. Plattformen är oftast ganska enkel, men ändå så lyckas de få runt det på ett fantastiskt sätt. Lange Söne är ett annat varumärke som jag älskar. Det är ganska många klockmärken jag tycker är trevliga faktiskt. Den klockan som imponerar mest på mig, det är en svår fråga. Jag tror att det är Lange & Söne faktiskt. Just för att det är en enkelhet och briljans. Allting är ut i minsta detalj väldigt fint. Så ja, det är nog den. Jag älskar Watchout eventet för jag är närmast besatt av klockor. Så att ett event, ett champagne, älskar det. Två, Grand Hotel har alltid varit ett favorithotell. Och som sagt den här besattheten av klockor. De tre komponenterna tillsammans, alla jular på en gång, jättebra. Jag har aldrig besökt det här eventet tidigare. Jag tror att det beror på att jag aldrig varit hemma när det här eventet har varit. Så jag var väldigt glad att jag bad det och hade svårt att välja på torsdag eller fredag när jag valde idag. Alltså jag är ganska anal vad det gäller varumärken på klockor. För jag har alltid föredragit Rolex, Rolex och Rolex. Det är mina absoluta favoritmärken. Så trots att jag är så ganska insnöad på Rolex är det jag ser fram emot mest. Och jag har hört att det finns en utställning där uppe med, var det Daytonas tror jag, eller Submariners. Det får jag ta reda på när jag sett den. Men jag har hört att den finns och den är jag mest spänd på att se. Det är som att hitta sin livslånga kärlek. Jag hittade Rolex ganska tidigt. Och jag är så otroligt imponerad av Rolex. Trots att det finns något som heter Rolex-tid. Vilket gör att den alltid saktas lite grann. Om man inte rundsmörjer den. Nej, men jag är väldigt imponerad av Rolex. Otroligt imponerande event måste jag säga. Det är spektakulärt skulle jag nog sträcka mig till. Alla montrar, alla sättet som man ställer ut på. Jag har fått inbjudan några år men det är första gången jag kan vara med. Så att, otroligt häftigt. Nej, det är första gången som jag besöker det här eventet och som jag sa, det är oerhört imponerande. Salen i sig är ju makalös och alla montrar är väldigt fina. De varumärkena som jag, alltså det finns ju i stort sett bara väldigt fina varumärken här, men Audemars Piguet gillar jag väldigt mycket. Sen är det ju väldigt många kända fina klockmärken med kända fina urverk och så jag ser fram emot att se väldigt mycket, men ska jag välja en så väljer jag Audemars Piguet. Den klocka märke som jag är mest imponerad av, det är en Audemars Piguet som jag har en förkärlek till, så att det ska bli spännande att titta i deras monter. Jag har varit här, Watchout Event tycker jag är fantastiskt. Jag har varit här under ganska en del år och tittat på det här. Det är en fantastisk kväll för alla klockälskare. Jag har varit här två gånger tidigare, absolut. Och jag tycker att det blir bättre och bättre för varje år. Det utökas med mer varumärken. Framförallt när man kan bjuda in egna kunder också hit som är intresserade av klockor. Så att det är mycket bra. För min del så är det ju Jäger, Rolex. En ganska vintage fantast av Rolex. Mycket gamla klockor. Ja du, det finns många märken man är attraheras av, men för min del så är Rolex. Har alltid varit Rolex faktiskt. Både nytt och gammalt. Jag tycker att vårt Watchout-event är jättetrevligt. Det är roligt att gå runt och titta på klockorna och se en del andra spännande saker. Man får lära sig en del om klockor också. Jag tror jag har varit på det här eventet fjärde gången. Jag kan inte säga att jag ser fram emot något speciellt varumärke med något annat. Men det är kul att gå runt och titta på de olika. En del är kända, som, i alla fall som jag känner till. Då.
Omega, Breitling, Rolex och så en del andra som är lite mer ovanliga. Oj, mest imponerad av här. Jag vet inte, jag kan säga några grejer som jag tyckte var kul här idag. Jag var borta på Breitling och där så visar man någon sån här splitsekund på en analog klocka då, på en ny variant som jag inte hade sett förr. Det var liksom kul att se något nytt. På någon annan shoppar borde det varit. Där så visar de hur de sätter i stenarna. Man kunde se dem med tv-skärmen när de jobbade. Sådana saker, det är roligt. Vad tycker jag om Watchout-eventet? Jag tycker att det är ett fantastiskt event. Jag tycker det är så roligt att man inte behöver åka ner till Basel för att uppleva klockor av den här kalibern. Jätteroligt att det är så många hitresta som visar upp så väldigt mycket fina härliga modeller. Superkul för alla klocknördar där ute, inklusive jag själv. Det här är första gången, så det är min Watchout-oskuld. Det är naturligtvis ett stort ögonblick för mig och inte minst för Watchout och alla klockleverantörer. Det är därför det är lite... Nej, jag skojar bara. Nej, men det är första gången som jag besöker Watchout-eventet. Och jag är väldigt positivt överraskad. Och det är inte bara champagnen som talar den här gången. Jag ser fram emot att besöka de allra flesta varumärken faktiskt. Jag tycker det är superroligt att se vad alla har på gång. Och det är alltid roligt att uppleva nya modeller. Även om man kanske har sett en del tidigare så är det alltid någonting nytt som man får uppleva. Men jag tycker Jägerle Kultur är kul som är på mig idag. Zenit gillar jag också. Den klocka som jag tycker sticker ut mest på Watchout idag är ju Nappes Rova. Napoleons fickur, det var lite speciellt. Och inte minst att titta på den här fina gravyren på baksidan. Det var lite av en upplevelse. Jag tycker att för varje år som går så tar varumärkena som representeras här med sig bättre och bättre produkter. Och de bygger snyggare och större och mer exklusivare bås. Så att det är som en evolution till det bättre för varje år som går skulle jag säga. Det som är så roligt är att man kan samla alla varumärken med alla nyheter, alla nya lanseringar, nya familjer och så vidare på ett och samma ställe. Och man kan verkligen visa upp väldigt, väldigt unika klockor och smycken. Det är det absolut roligaste och för att visa det för våra kunder är det roligaste. Vi har för första gången med Rare Jewelry, vilket är vårt egna smyckesmärke och det har vi inte haft tidigare på det här eventet. Så det känns väldigt, väldigt kul att presentera det till alla våra kunder som många gånger inte ens vet att vi har smycken. Och sen så har vi också Tag Heuer som är nytt för i år. De har inte varit med tidigare och är jätteglada för att få visa upp sina nyheter förstås. Det är det som man inte vet och det är det som är så spännande. Att se vad som händer i Watchout Events utveckling. Det kan ju vara allt från att vi byter plats till att det kommer nya varumärken till att helt andra element tas med i eventet i framtiden. Men det här känner jag är det mest framgångsrika eventet vi har haft så här långt i alla fall. Till de som inte har varit här tidigare år och är här för första gången så skulle jag säga välkommen hit och prova alla härliga nyheter och alla produkter som är inflygna från hela världens hörn och från Schweiz. Sätt dem på armen och prova smycken och klockor så mycket du bara kan för att hitta just din favorit. Tack för i år och välkommen tillbaks 2019.